Also eine Pistole? Ja. Also der eine Pistole? Haben Sie einen Hjelm? Ja, der den Hjelm. Ja, der eine Pistole. Ja. Und du legst den weg? Dann kann ich auch einen Kaffee. Ja. Will du haben? Ja, bare einen Kaffee. Det er en tuba. Det er en lille tuba. Ja, en lille tuba. Jeg vet. Hva er en tuba? Er det en trompet? Ja, trompet er det. Ja, tuba er det. Den tuba er den type. Nei. Da, ja. Nei. Tuba er det. Har du fartet? Nei, du fartet? Nei, det smeller lik gammel tuba. Ja. Jeg tenker du har fartet. Nei. Den høye lyd. Kom ut! Kom ut! Nei. Hva er det? En lille møys? Nei. Nej. Åh, oh, fan. Jag kan du hjälpa mig? Ja. Nåje pusta där. Ja. Tack. Tack. Ja, tack. Vi kommer vis oss den vis som vi ska gå. För att få komma dit som vi vill nå. Hej gamle man, kanske är det vi som gärna följer ändå. Du har ju allt som vi har svårt att få. Stoppa den. Ja. Stoppa. Nej, det är intressant. Du kan inte smälla på sargen. Jag kan smälla på sargen, men jag vet. Det smäller. Testa den. Testa. Nej. Det smäller av en tur. Du. Känner du lottofagen? Ja. Känner du lottofagen? Lottofagen? Ja, visst, jag känner. Ja. Nej, du är en special. Ja. Märker du en ting? Nej. Nej, jag märker ingenting. Märker du?
Merkst du irgendwas? Moment. Nein. Hey. Hey. Papa? Psst. Hey. Papa? Papa, er... Hey. Hey. Ja? Lass mich ut. Va? Jag kommer ut. Jag kan inte, det är naglar. Va? Det är naglar. Nej. Jag har försökt det. För naglar. Det är slut. Va? Håll dem ut! Va? Lämna ut! Jag kan inte hjälpa dig. Va? Nej, det är naglar det. Det är magier, du kan inte hålla ut. Nej, jag kan inte. Va? Hjälp! Hjälp! Jag tänker det är inte för naglar. Det är inte från hagen. Nej. Jag har en chanär här. Ah, nej, det är en hake där. Ja, det är en hake där. Ja, kom du. Tack. Jag tänker du är en pappa. Nej. Jag tänker att du är en pappa. John! Vi ses. Så. Finns det bra? Va? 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 Nej! Jag vill inte! Jag vill inte den! Nej, vill du! Nej, jag vill inte den! Nej! Vänt! Vad är den? Så. Oh nej. Oh nej. Vad är det? Oh nej, stopp. Det kan. Nej, fan. Vad är det? Fan. Nej, stopp. Öppna det vinduet. Ja, vem är det där? Jag stoppar. Du måste utblåsa din cigarett. Utblås. Nej, jag stopp det här. Ingen sin. Nej. Ta den. Ja! Nej! Stopp! Då får vi ha det! Hjälp! Nej! Fy fan, men... Vi kan inte... Kan du? Nej! Jag måste slå! Det var slått! Då kan vi öppna den! Ja, vänt! Hade en kära! Ja. Har du bra? Kom du! Har du bra? Ding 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 ding.